är blottade skottkring, vi blottar spänst och vi blottar framförallt 1-0 till hemmalaget mot 7-33, Simon Larsson. Yeah!
3, Sebastian Whitey. Kom igen publiken, kör igen. Thank you.
kära mål, Ingrid Olsson. Thank you.
Varning till Smålands nummer 10, Isak Nilsen. Yeah.
Yeah.
Så det är en klapp. En intressant sekvens utan en straff för hemmalaget och 2 minuters vila för gästerna som är 14 minuter. Yeah.
Vem lá. Vi behöver massor energi till den andra halvleken, så upp i kiosken och